dött när man var ung, tänker jag ibland. Innan man ställt till det, allt blivit så förbaskat komplicerat. Vem fan är det egentligen som har sagt att livet börjar först om man blir gammal? Idioti. Sak mindre att tänka på. Bara en miljon saker kvar då. Har Nora kommit hem redan? Jag är ganska upptagen. Du får nog själv hålla reda på din dotter. Nu kanske du ändå skulle kunna lite. Kanske din dotter är hemma än. Var fan har du varit? Du skulle vara hemma igår klockan 11. Vad glad att jag överhuvudtaget kom för att fira ditt surrogat. Det räcker. Du går till ditt rum, ställer upp dig för festen och lär dig bete dig som folk. Vare sig du vet är du i hemmarest. Så här kan det ju inte fortsätta. Du måste ha någon kontroll på henne. Nej, precis. Och du hjälper ju till så förbannat mycket. Tror du att det är så lätt att leva ut i hennes mamma? Vem är det där? Ja, det är säkert Nelson. Nelson? Har du gått och bjudit hit min farsa utan att tala med mig? Inte har jag bjudit honom. Han har bjudit sig själv. Minna, vad i helvete. Den där gamla sjömansalkoholisten har ingenting med vår familj att göra. Ingenting. Inte idag. Det här talar vi om. Hej. Roligt att du kunde komma. Tack, tack. Ja, man har väl äran att gratulera. 40 år och skön som en ängel. Ja, jag tar den här. Jag gjorde i ordning gästrummet åt dig. Ja, så fan. Nej, ser man på. Den förlorade sonen. Hej, pappa. Just det här. Och så mycket saker. Ja, vi har ju bott här än i 5 år. Ja, ja, ja. Jag vet, jag borde ha kommit för länge sedan. Men du vet ju hur den Andreas är. Den pojken vill nog helst se mig hänga i ett rep någonstans. Nelson. Minna! Kanske du hittar upp till gästrummet själv? Ja, det är bara upp för trapporna till vänster och toalett finns där. Jag måste gå. Hej. Hej.
på dig själv. Är det du som är Nora? Vi har nog träffats förut. Säkert, men man kan inte hålla koll på hur du ser ut nu för tiden. Är du dement också? Inte vad jag vet, men antagligen. Vart är du på väg? Gästrum med din styrmor sa att det ska finnas här uppe någonstans. Där. Sa hon att hon har jävla harpa också? Nej. Det räknar jag ut själv. Till sjöss lärde jag mig att ta avstånd från saknaden man känner till sin familj. När tiden man inte setts på förvandlas från dagar till veckor och från veckor till månader. Att mitt livs kvinna Andreas mor inte klarar av det utan valde skilsmässan ska hon inte ha något skit för. Jag var en usel man och en ännu sämre far. För mig var livet en fest som var bra mycket roligare än verkligheten. En kvinna i Rio, en i Marseille, två i London och fem i Shanghai. När du sen vaknar upp ur din dröm har verkligheten sprungit ifrån dig. Och du står där ensam med tummen i arslet. För mig kom den här festen som en sista chans att göra upp med mitt förflutna. Jag roar kälen. Fan vad äckligt. Jo, den här är faktiskt min favorit. Ja. Den här tycker jag. Man ska inte ta så mycket för det. För att... Det stod ju broschyren när du skulle sitta när vi... Ja, det där. Hej. Ja, men säkta. Jag ska bara säga att nu hotar hon igen att riva upp min rabatt. Nå, din dotter. Hej och välkomna. Det är roligt att se att så många av er har hittat hit ikväll för att fira minnas 40-årsdag. Det ska bli alla tiders fest. Ja. För de som det har undgått kan det ju sägas att Minna fick en fin present förra veckan då hon utsågs till årets trädgårdsmästare av Trädgårdsförbundet. Det här är någonting vi alla är väldigt stolta över och det är fint att se att du blir belönad för ditt arbete. Ja. Skål. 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 Skål! Skål! Låt kalaset börja. Andreas, kan vi prata en stund? Andreas! Nelson, jag behöver verkligen inte tala med dig. Andreas, är det du som är där?
Jag tar det som ett ja. Jag vill nu prata med dig. Sa jag inte just att jag inte talar med dig? Vad gör du? Andreas, min pojke. Jag vet att jag inte är någon och har aldrig varit någon A-klassens farsa. Jag är gammal nu. Vad i helvete gör du? Sluta nu hata mig! Lyssna. Jag ber dig. Andreas. Jag vet att vi två aldrig kommer att ha ett normalt förhållande, men jag ser på Nora, jag ser på dig. Hon sitter där ute och tänker på att hennes egen farsa inte är på hennes sida. Jag är ingen skämt. Nej, vet du, faderliga råd från dig väger inte så tungt i den här firman. Jag vill bara att du ska göra samma misstag som jag. Nelson, jag är inte som du. Jag vill inte vara som du. Efter ikväll vill jag aldrig mera se dig här. Du har haft dina chanser och nu kan du dra åt helvete. När jag var ung så var det hälsosamt att röka. Kom någon jävel och påstod att man får cancer av det. Stämmer säkert. Men vad fan. Man lever bara en gång. Sjömans blod. Är du intresserad av kön? Nej. Det är precis som ni far. Randkarma. Han grät så fort vi skulle ut på kön. Mes. Är han en mes? Fast nu för tiden så är han ju som Alli, som man tror att han är byråkrat. Så, proper och så viktig. Är han lika känslolös mot alla andra heller? Gäller det nog bara mig? Mest dig. Ja, envis som en åsna. Hur är det med dig då? Ni har nog mer gemensamt än det vad du tror. Nej tack. Jag drömmer fortfarande om att jag adopterar. Nå, nej. Du ser precis ut som din mamma. Hon var en skön.
Hon är ju borta nu, men... Också min mor dog hon. Men du har nog din mammas skönhet. Du kunde bara låta den lysa någon gång. Också om man är rebell så behöver man väl gå omkring och se ut som en sån. Åtminstone vill jag inte vara ooriginell, som pappa. Det finns inget ooriginellt med skönhet, tror ni mig. Har du haft många kvinnor i ditt liv? Jag har haft dem alla. Vissa som jag är mer stolt över och vissa mindre. Men det fanns någonting speciellt hos dem alla. Och farmor? Hon var den enda som kunde stå ut med mig. Därför älskar jag henne. Så vad hände? En av de där satanskärringarna hälsade plötsligt på en dag. Frågade efter mig. Med en unga under armen. Jag var ute på sjön då. När jag kom hem igen så hade hon stuck. Och lillpojken tog med sig. Ja, jag klandrade inte henne. Det var strångt gjort på den tiden. Är det därför pappa är arg på dig? Han vill aldrig säga vad. Det var väl bara början egentligen. Jag förstår inte hur jag kunde låta det gå så långt. Jag älskar ju pojken. Jag var bara så dålig på att visa honom hur mycket han betyder för mig. Jag trodde att han hade behövt känna det. Men du är ju här nu. Jag är gammal nu. Och jag har hundratals skelett i mina garderober. Men jag bryr mig bara om ett. Några framgångar då? Raka motsatsen. Men du... Du är okej. Du är väl helt okej med? Bara du inte blir blödig. Nej, jag ska jobba på det. Nu, vad händer nu då? Ja. Jag får väl gå och fira fru Blomkrans. Kanske hon bjuder upp till dans. Du gillar inte minna, va? Det är svårt att gilla någon som tycker mer om sina blommor än dig. Jag väntar på den dagen när hon flyttar ut. Pappa kan väl inte vara blind hur länge som helst. En dag vara tillägnad mig. Jag har ju bakat den här kakan själv. Alltså det var faktiskt inte jag. Det var den där lilla skitungen Damien som tog den. Är du här, Minna? Den där gubbjäveln ska ut. Du nu också. Vad i helvete är det för fel med den här familjen? Kan ingen bete sig, satan? Det var inte jag, pappa. Du måste tro mig. Det var den där lilla skitungen Damien som tog den. Sluta skylla på sagofigurer. Du har förstört hela den här festen. I den här sagan är det du som är häxan. Ah.
Okej, vi fixar det här. Det går att fixa. Kakan går att rädda och allt blir bra. Andreas, lyssna på dig själv. Den där ungen är som pesten. Hon måste ut. Kom. Till östen när hon fyller 18 flyger hon ut. Lyssnar du på mig? Jo, och hör du. Nu får det vara slut. Du talar ändå om min dotter. Din dotter som förgiftar den här familjen och har gjort det längre. Minna, hon är ändå min flicka. Ja, men vad är jag för dig? Oh, det här är inte hållbart. Den där knappen där, den... Nej, du tryckte på fel. Ja. Vad? Får man göra så där? Det är svårt att uppfostra barn, det vet jag själv. Nej, den där ska föreställa min son. En gång var han som du. Hur kan han vara så bitter? Ja, vad är det, vännen? Blombänken är förstörd. Vad är det du säger? Den fina blomman är överallt. Den där satans ungen. Han också. Min sköna. Din rabatt är som jul. Och nu är den lite överallt. Ja. Förlåt att jag är lite på pika lurven ikväll, men... Det gör ingenting. Det gör ingenting. Jag är här. Nelson har väl något på kort. Jag är inte här. Vad fan? Ja, siis niin kuin todella, todella humalassa. För bara bort honom. Du ska förlåta flickan. En dag kommer du ännu att vara stolt över henne. Pappa, det var jag. Jag vet.
Sällan vet man vart livet för en. Misstagen jag gjorde kanske är vad folk kommer ihåg. Men allt har två sidor. Jag fick kanske inte vad jag ville ha. Men jag tror att mitt misslyckande inte var förgäves. Jag vill tro att det leder någonstans.